Steven Scherer kommer från San Francisco Bay. Efter att han tagit sin collegeexamen arbetade han i Peking i 5 år. I 20-årsåldern grundade han ett konsultföretag inom utbildning. I oktober 2016 när han arbetade i Kina blev han falskt anklagad för illegalt arbete, arresterad och satt i fängelse. Detta trots att han och hans anställda var lagligt anställda och hade visum. Enligt Steven betraktar den kinesiska regimen ofta utlänningar som ett hot, särskilt om det går bra för dem. Most of Chinese kind of security laws, they're incredibly vague. It doesn't really mean much. You don't know what it is. And so when I was in interrogations for hours with Chinese police officers, one of the questions they routinely asked me was, do you know how much money we make? And they were looking at my tax documents and they said, do you know how much money you make? You make more than we make. Kind of implying that that was in and of itself illegal. I should not, as a foreigner, be making more money domestically in China than the police officer. Det fängelse Scherer satt i beskriver han som ett fullständigt militärliknande interneringscenter med cirka 10 meter höga metallväggar och beväpnade vakter runt omkring. Fångar tvingades ge blodprov, kläddes av nakna, fick passera genom metalldetektorer och var tvungna att lämna ifrån sig alla tillhörigheter. Förhållandena i cellerna var något som människor boende utanför Kina knappt kan föreställa sig. You're sharing one single moldy, disgusting squatter toilet among 17 inmates, again locked in this 24/7. You are eating out of a communal trough. You're basically, they pour some kind of yellow sludge into a bucket through a funnel into the door. You then 17 inmates just rush and try and like eat this, you know, out of a bucket. The conditions are horrific. They're designed to kill you. There's suicide warning signs plastered on the walls. Han satt i fängelse i lite mindre än en månad. Fångarna låg på iskalla träplankor, hade filter med blodfläckar och ett starkt fluorescerande ljus lyste konstant på dem. De turades om att hålla vakt för att se till att de internerade inte dödade varandra. De fick också ständigt höra att de inte fick kontakta någon från omvärlden. När Scherer slutligen utvisades och kom tillbaka till San Francisco var han undernärd, led av sömnbrist och var sjuk. Han var tvungen att gå i terapi för att anpassa sig till ett normalt liv igen. Scherer skrev en bok om sina erfarenheter med titeln Surviving Chinese Communist Detention, vilken släpptes i maj i år. I den delar han också med sig av berättelser om andra grupper som fängslats, torterats och avrättats för sin tro, som Falun Gong-utövare, muslimer, uigurer, kinesiska kristna, tibetanska buddhister, människorättsadvokater och politiska dissidenter. Hans erfarenheter fick honom att känna uppskattning för konstitutionen och de rättigheter som skyddar människorna i USA. That is kind of one of the things that keeps you motivated every single day to share your, to share my story, to share this story with the rest of the world, and to, you know, kind of warn people and say, hey, look, we don't want encroaching CCP influence here in the West. I go through great lengths to describe the difference between the Chinese people and the Chinese party in my book, and to say, hey, this is not a slight of the Chinese people. This is not, you know, a slight against Chinese Americans and arguably my strongest supporters in most instances, were like, please keep speaking, please keep talking, please keep sharing your story. Scherer arbetar nu inom tech och delar sin historia på många sociala plattformar.